Vänster på högersidan, 6.35, det var väldigt tajt. Och det var 4.37, 6 sekunder, det är otroligt bra. Man kan inte fatta det, alltså. Vi kör på den lite här i succé. Det är som sagt klart att relatera till någon sjukt men de här gasbilar, de kör ifrån en ny Porsche GT3 eller en ny Ferrari med 50-100 meter. Alltså. Det är helt makalöst. Man kan inte tro det kommer att se skillnaden på bilarna. Och det är alltså vi snackar bilar i 1800 kilosklassen, så det är inga lite små lätta bilar. Det är riktiga gamla raggarbilar. Sista kilometerna, Denmark på Stenmark, 21.